Gud, vi är inför dig och ber för oss själva och det som är vårt liv, med allt vad det rymmer. Herre, hör vår bön. Ditt rike komma, låt din vilja ske. Vi ber för dem som står oss nära i glädje och kärlek, men också för de relationer som gör oss trötta och tomma. Herre, hör vår bön. Låt ditt rike komma, låt din vilja ske. Gud, vi ber att du ska tända kärlekens låga och brinnande ljus i våra hjärtan. Vi tackar dig för livet, det underbara och samtidigt så sårbara. Idag tänder vi ljus och tänker på och ber för följande personer som lämnat oss genom döden. Vi tackar och ber för Gunvi Elisabeth Idén som fick leva i 97 år, 5 månader och 10 dagar. Vi tackar och ber för Rolf Östen Gustafsson som fick leva i 74 år, 9 månader och en dag. Vi tackar och ber för Solveig Margareta Håkansson som fick leva i 81 år, 9 månader och 24 dagar. Vi tackar och ber för Helga Marie Nilsson som fick leva i 99 år, 8 månader och 13 dagar. Vi tackar och ber för John Erik Olsson som fick leva i 97 år, 5 månader och 10 dagar. Vi tackar och ber för Ulla Berit Margareta Persson som fick leva i 82 år och 6 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst, din kärlek och din värme. Låt evighetens ljus brinna för levande och döda. Vi ser vår värld, det som är helt och det som är trasigt. Och vi ber om din hjälp att se din närvaro överallt. Herre, hör vår bön. Låt ditt rike komma, låt din vilja ske. Foga våra delar till din helhet. Och möt oss innanför orden, nära våra hjärteslag. Herre, hör vår bön. Låt ditt rike komma, låt din vilja ske. I Jesu namn. Amen.